Tjena och välkomna till ett avsnitt med Rödingfrossa. Och det här är de här, ska jag säga, soloserierna. Där jag och Lukas är iväg i äventyr på egen hand. Han var ut förra svängen, då jobbade jag. Och nu är det Lukas tur att jobba. Men jag hittade en ersättare. Tjena! Här har vi Lukas 2.0. Det är det bästa jag kunde hitta av det som kan ersätta Lukas. Så att nu har vi Lill-Lukas med oss, eller Lillskägget, som ska hänga med och fiska på den här turen. Och så får vi se om det blir någon fisk idag. Vad säger du? Det kommer bli fint, många fiskar. Jobbig terräng att gå på, som Lukas sa i förra filmen. Stenigt och jävligt. Så hur går för hon med korta ben? Var är hon någonstans? Jag ser gå ut med en liten tax. Små korta ben. Det är som en jävla hinderbana. Värre blir det. Åh herregud. Så, nu ser vi sjön härifrån. Nu är vi nära. Här är vi framme nästan. Det är bra med de här små korta filmerna. Får ni hänga med på de här äventyren. En kort stund i alla fall. Någonting för att mätta begären efter Rödingfrossa. Vi rör oss inte så mycket sommartid. Så att det blir inte så mycket filmande. Vi försöker. För er skull. Så att ni ska roa er med när ni sitter på kontoret och jobbar eller så här strax innan semestern. Här, är vi framme? Här är vi framme. Nice. Jobbigt. Stenigt bara. Det är fusk. Jag är sån där. Och jag är sån där. Fullt rättvist. Så där. Då är vi framme. Nu är det dags. Och det är sötare utan skägg. Perfect. Här finns det röding. Vi har varit här tidigare och paddlat Pagcraft. Vi testade Pagcraft för 2 år sedan kanske. Några år sedan. Midsommar idag. Idag är det min sommar, det firar vi ute. Ja. Vi fiskar lite grann. Förhoppningsvis lite röding. Det här är första sjön vi ska testa. Sen ska vi ta och testa lite andra sjöar. Längre bort. Här är färdigsnackat, nu fiskar vi. Nu kör vi. Hon var fan snabbare än mig ut och fiska. Men jag tänkte innan jag slänger ut en krok så vill jag skanna botten. Och det kommer jag att göra med nya Kirplus 4. Och det här är en förbättrad version av såklart den föregångaren. Där med hjälp av AI får en mer detaljerad och bättre bild av det du skannar. Exempelvis bottenstrukturer och även fisken. Så att varmt rekommendera Deeper Kirplus 4. Och när det kommer till bärbara ekolod så är faktiskt Deeper den som är ledande i teknologin. Den går ju att kasta. Den har ju olika lägen att montera öglorna på. Och när man fiskar från stranden och ska kasta ut så ska man ha den nedre öglan. Då ligger den neutralt och flyter. Skulle man få för sig att montera öglan på den övre när man kastar ut, då kan linan göra så att ekoloden ligger snett. Och då får man en fel bild av skanningen. Men vi slänger ut och så ser vi om vi lyckas se någon fisk på ekoloden. Men framförallt skanna botten, kolla djupet och strukturen. Nu kommer det att plaska. Nu har vi skrämt bort all fisk. 7,6 meter. Det är bra djupt där ute. 7,6. Men då har jag inte kastat dem långt heller. Lite dyrbotten är
både grönt och brunt. Men det är mer åt röda och gula hållet. Då är det mer stenbotten. Så, nu har vi skannat färdigt. Nu är det bara börja fiska. Vad fan gör du? Det var snyggt. Det blev en macka. Ja, de här sjöarna kan vara väldigt tröga att fiska i. Den här fisken är väldigt skygg. Men det är som med all röding. Det är inte bara att åka ut och hämta. Det är skönt att vara ute. Ett alternativt sätt att fira midsommar på. På väg till nästa ställe. Vi ska få fiska med annat. Fiska med ananas. Ananas. Kul. Jag ska slänga på en sån här. Du får kasta med mitt spö. Okej. Den är för grov den där. Varför det? Hur då? Du kommer inte komma ut med de här grejerna. De är för lätta. Det här är någon jävla trollningsspö det här. Då drar jag med dig. Rosa, jättefin. Nähä, nu Vad gör du? släppte den där. Standard lunch. Gött. Bullens. Vad annars? Vad fan inte blåser. Mm. Se, Oj, vad fin. Tada! liten vindskydd. Nästan i skallen. Vad säger du? Nästan i skallen vart den vakade. Jaså. Ja. Jag har dräpt den med en blysänke i huvudet. Oj. Sitter de leker där borta. Ja, man Jävlar. retas. Fuckers. Kolla. Jag har med mig. Oh, fy fan vad nice. En korthylsa. Kolla. Skål. Nu mojnar det. Så fort man plockar fram flugspöet börjar det blåsa. Ja. Det är som aldrig, slår aldrig fel. Ingenting. Nej. Ölen ropar på mig. Jag ska ta en liten sipp. Ropa ölen på dig. Den ropar att kom och sätt dig ner en liten stund, tant. Gör det. Do it. Då är vi på nästa ställe. Rödingen var seg idag så att nu ska vi testa på lite strömmande vatten. Vad säger du? Det ska vi göra. Nu blir det fisk. Blår du? Nej. Ja, det ska vi se om det är någon fiskefart. Det är ganska högt vatten här ju. Det är höga flöden och det blåser en del. Men vi ska testa, börja med den här sträckan först och sen ska vi, som sagt, vi ska prova lite andra ställen. Vi kommer att ta en liten bäck på vägen hem, men sen tänker jag innan det ska vi åka lite norröver, uppströms. Det finns fina sträckor med fina strömmar och forsar. Men det får ni följa med på. Fin djupström får det här. Ser du ingen fisk i den? Nej, kom hit istället. Ja, här är lite finare grus att gå på. Ska kasta ditåt framför det. Och så låter den gå med strömmen så. Och så veva försiktigt, sakta när den är i strömmen så. Ja, perfekt. Och så bara få in den i strömfåran, sen låter strömmen ta det. Behöver inte veva någon. Du känner hur den strömmen tar den.
Sen kan du prova att kasta lite kortare kast så låter den strömmen ta den så här. Så kan du prova att kasta ett långt kast bortom strömmen dit ner. Ska prova fiska, flugfiska en bit ovanför dig. Så. Det är för höga flöden. Det står säkert i fisk men det är nog för höga flöden ändå. Vad kan det vara för? En liten harr. Ja, någon fisk i alla fall. Här släppte den. Det var catch and release, automatisk catch and release. En liten harr. Nej, blåser för mycket för det här. Vi får nog ta plan C. Ja, en fisk i alla fall. Men vi får ta livlinan. Det är bäcken som jag fiskade oftast i. Jag skulle säga. Får se, jag är 46. Ja, mer än 30 år sedan i alla fall. Tidigt 90-tal var vi oftast dit. Cyklade hemifrån. Och det var faktiskt en cykeltur på 12-13 kilometer. Det har alltid varit 12-13 kilometer av någon märklig anledning. Det är den sträckan kroppen orkar. Inte mer än så. Men förr cyklade man överallt. Nu är man alldeles för bekväm. Enda gången man använder cykeln när man ska på krogen. Det är enkelt. Nej, vi kör på plan C. Vi omgrupperar ännu en gång. Jag vill ha en harr, ingen jäkla gädda. Jag är nöjd med vilket som. Nej, ingen gädda. Jag vill inte hantera en gädda. Vassa tänder och jävlig. Ja, en fin vak där borta, kolla. Där. Ja. Jag såg en fisk när jag stod på bron. Ja, var den stor? Ja, ganska ändå. Var den här nedanför vassen. Det kan vara en gädda. Prova kasta som Uppåt. uppåt, för där såg ju vaken. Kanske måste byta plats. Ja. Aha. Du är fast i träden. Vänta. Ja. Såklart. Sorry. Ja, det blåser ju i ryggen, ja. Där. Tack. Men det hänger andra drag där. Då brukade man stå förr i tiden när man var yngre. Stod här då med metspö, metade efter harr. Då hade man metspö och så satte man en fluga på istället för krok och mask. Och så lät man flugan gå på ytan. Det var innan man började med flugfiske. Det var ganska trevligt. För 30 år sedan stod det jättemycket fisk här nere. Man fick alltid stora fina harrar, kilo plus. Men det är som sagt, det har hänt mycket på de här 30 åren. Både med mig som gubbe och med naturen. Fisket blir sämre. Vi som är mycket ute i naturen och fiskar och sånt där märker av sånt där. Hur det har förändrats under de 30 åren då som man håller på med. Ja, 30 år plus man håller på med fisket. Man har hållit på nästan hela sitt liv med. Och det är farsan som har väckt fiskeintresset i mig och det är jag glad för. Lärt den att överleva och det naturen har att ge. Och fisket är ju ibland det enklare i alla fall. Jakten är ju också ett sätt men den kräver lite mer kunskap och sen såklart licenser och vapen. Och fisket är ganska enkelt. Fiskeutrustning kan alla införskaffa. Ja, det här var det 30 år sedan de har fått fisk varje kast. Vilken besvikelse. Vi får prova lite längre nerströms. Hur var det? Ja, ingenting. Var det någonting? Ja. Asså, hade du? Nu! Ja, du var på. Ja,
Joho! Vänta. Lugn. Lotta, vänta. Ja. Fish on. Håll upp skvätt. Så. Vänta. Låt den bara trötta ut den bara. Var är den någonstans? Den har fastnat i botten. Han har tryckt ner sig i botten. Se. Vad har han gjort? Han har trasslat in sig i någon jävla stock eller någonting. Såklart. Du får en jävla fisk och så fastnar den. Ja, fisken hade släppt men Ja, vad det var trassel i någon jävla lina eller någonting där nere. Jag bara fortsätta nöta. Jag ska kasta över den. Kolla! Såg du? Nej. Men såg du inte vart du kastade? Ja, där var ploppare. Det vakar ju precis bredvid. Vill du pröva kasta dem då? Kan vi byta? Åh, hej. Nu! Ja. Hela gäddslurk. Tada! Fisk. Eller hitta vad fan de käkar på ytan. Bajs. Kolla, hur fisken kommer här. Ja. Nu, Oj. nu är det en fin harr. Nej! Fuck! Den där var en fin harr, såg du? Ja. Jag var inte beredd så jag satt inte mot hugget. Nej. Jag skulle ju dra upp och kasta igen men då tog den. Ja, där vakade. Men f***a trädjävel, fan också. Vi får döpa den här filmen Par i bottennapp. Tjena! Har ni fått öring? Här kommer grabbarna med stor fisk. Ja, då fick vi konkurrensen. Nu fick vi besök. Här borta. Vad var du hette? Kevin. Hej Kevin. Ska vi se. Du har ju redan dragit här. Du får visa upp den där sen. Så här. Kolla. En tjusig här. Ja men du, det finns här ute så. Ska vi se vem som drar den första. Jag har redan tappat en så. Ja men då får du äta harr ikväll då till middag. Ja kul, fick vi sällskap här ute. Ja. Roligt. Kommer fiskeproffsen här. Kevin kommer här och visar en harr för oss. Vi som var på väg hem, men då var det sådär. Nu stannar vi en stund till. Där, nu! Ja. Där satt den. Ja, det är en fin harr. Där satt den till slut. Ja men klart vi har inte fått upp den i land först. Nej, jag ska inte säga. Jag måste ta och fota också. Ja, fin harr. Jäklar, den där var fin. Ja! Där satt den. Eller hur? Ja, den här jag tappat tidigare. Vill du ha en till här? Ja, om vill du ha den så får du den. Ska bara skölja ur den först. Det här var en fin här. Alltså vad fet den var. Alltså kolla. Ja. Ja, det här var en riktigt tjusig här. Kolla. Ja, en fin här. Vad säger du? Får vi ge oss för idag? Okej, vi ger oss. Det var en fisk i alla fall. En fisk och avsluta filmen med. Alltså vad fet de är de här. Alltså
Välgödd. Och kul att Kevin hittade hit. Så ska vi ta den här till mormor. Mormor, ja. Får de äta färsk fisk ikväll. Jo, tack så mycket. Varsågod. Himla. Ja, men kul att träffa dig här ute. Detsamma. Ja, kul att du har följt oss Jo. i våra äventyr ändå så många år. Jag fick ju motivation att skida till. Du har skidat dit. Jo, helt själv också. Helt själv. Fast fick inte ett enda. Ja, men det är ju sådär. Jo. Det ska Fast inte... det är det, när man får en då blir det Ja, då är det stort. Mm. Vi avslutar dagen med en fisk i alla fall. En fisk. Och så fick vi träffa Kevin, vilken kille. Helt ensam, 10 bast ute och i skogen och fiskade efter bäcken och drog fina harrar. Ja, Och så fick han ju en rödenfrossa keps. Nu är jag utan keps. Så jag vill inte ge min svettiga keps. Den var... nej, jag är mer osvettig än vad du är. Ja, du är mer osvettig. Jag är jättesvettig. Jag Kan inte ge bort en smutsig keps. Nej. Men kom ihåg att prenumerera på kanalen, slå igång plingan så det, notiserna kommer upp. Följ oss på Instagram och Facebook. Men tills nästa gång, skitfiske!